Hey.
she rises. Alrighty then. How could I miss that? Enemy has been insane. Fan stort det där sitt kärna. Pew pew. Jag missar ju bara för att det är för stort. Smuts. Du är smuts. Du. You are soon to be dead. Oh my god. Självklart. Så klart. Alltså, offrad för ingenting. Hjälp kanske? Kattjävel. Fan är han ens? The fuck? Welcome everybody. Some messy shit over here. Vad gör han liksom? Jävla... Mitten. Vart är du? Ja, kom igen. Alltså jag måste ju tillbaka när bögen håller på och sliskar upp mig alltså. He slisk me. Slisk.
Alltså jag hatar mina kort egentligen. I need to do them better. Better, better, better. Akta bakom dig också. På han. Akta bakom dig. Ja, det är bra. Ja, jag sitter fast igen. Ja du. Kommer inte gå, han kommer dra. Alltså fuck. Varför dör han inte? Varför dör jag? Vad gör jag? Vad händer? Vad fan? Nej, jag sitter för nära tror jag. I want that speed, you know. Ja, jag ser det. Hella crazy, man. Bitch. Butch. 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 Butch.
Nej! Så blir han tillbaka dragen. Ja, jag såg det. Ja. Ah. Helt bedövad, brorsan. Brutchi. The fuck? Alltså, hon försöker inte ens attackera tillbaka, hon bara fucking flyr. Ja. Det är inte konstigt att vi inte kan göra någonting. Alltså, man, de kommer gå på Prime snart. De kommer att ta Prime, men de har varit. Shit, vad många de är. Kom till mitten. Fan, ska jag åka in där för? Fan, drar jag inte bara tillbaka. Ah, bajs det går. Blä, blitt. Jag
It's crazy, man. It's crazy. Stunna honom nu. Jag stunnar han nu. Ja, jag dör. Ja, vi. Oh, fuck den här gamet. Fuck that, man. Nej, det är den. Det är den. What the fuck is wrong with my camera? What the fuck? Ja, den där matchen sög. Vi kör en del. Ja, man starta. Eller är det jag? Är det jag? Abo. Har vi inga fler? Fan, ligger alla och sover. Level 7.
Dude, varför sa du inte till? Oh nice. Hur är det med henne då? Ja ja. Det gör ingenting alltså. It's just a game, man. Okej, vi kommer få stor pisk. Ja, det beror på hur bra alla spelar, men ändå. Work together to win. Hit. Vart är du? Vilken sida? Jag hjälper i mitten lite, för ni är fan två. Gå in i mina kulor, den lilla jävel. Ah! Blocka honom då, din fule fan.
Ah, fuck it. Ingenting. Nothing. Möbler om lite. Akta bakom. Akta bakom. Va? Bra konst där alltså. Hela teamet. Jag hade ingen aning om att det kom folk där. Nej, jag vet. Ingen av er hade det. Nej, det är bra. Det här gick ju skitbra ju. Ja, vi tog dem allihopa tror jag. Tre. Dresbundus. My friends Dresbundus. Tre små pundare. Tänk ju med lilltån alltså. Så, what the fuck, vad är min... Vad är hjälpen liksom? Jag tänker inte hjälpa den här skit alltså, han hjälper ingenting. Jävla pyjamas party alltså. Kuddkrig är i mitten. Nej, han måste vara typ 12. Det är därför han överlever. Alltså, han hade barnbidrag. Så lite HP när jag gjorde 3 attacker på. Jag menar ju det, han går på barnbidrag. Hej, akta dig. Jag kan inte prata med han, nej. Akta dig. Spring. Spring och göm dig. Akta dig, du får en ulti på dig. Inget bra, inget bra det. Jävla. Fan. Vad fan. Var det nödvändigt för det? Jävla tillbakadragen. Tillbakadragen.
Some Rick and Morty shit, man. Back in time. Back in time. Ett autistiskt spelsätt. Väldigt bra på IV. Individuellt val, Johan. Individuellt. Akta bakom nu, mannen. Du dog jävligt fort, mannen. Det var inte ens du, mannen. Mannen, mannen. All right. Back in time, bitches. Oh, okay. Inte kul. Inte kul. Bara står där och dansar allihopa. Aha. Inte kul. Inga 4 av 5 tomsters här, vet du. Nej. Inte ens en jävla äggmacka. Bapidibupi. Fan vad han springer. Han behöver något som står still. Ska du hjälpa dig? Ta han. Ja, han springer. Run away, little girl. Ja, fan. Ohoho. Nej. Nu dör jag. Ah, varför kan han inte hit? Idiot. Idiot. Han bryr sig inte om fågel, du vet. Too fast. Snusk. Snuskigt. Så, ärligt talat. Jag hade en som höll på och hjälpte mig. Förra här lite grann. Ända tills att jag faktiskt dör igen. Man får aldrig hjälp i det här. Det är som socialbidrag. Man får aldrig hjälp. Jag ska det här tornet, vad det än gör. Ja, tog det i alla fall.
Jag kissar på mitten tornet så det är mitt revir. Mine. Min boll så att säga. Ah, drött jag. Fel från början så jag förlorar ju poäng hela tiden. Originellt. Jag är, ja, precis. Jag kan stunna henne om en sekund. Fan, jag missade man. Fan vad kast. Alltså jag kan ju bara ta en kratta och gå och lägga mig alltså. För det var fan dåligt. Jag är slut som artist. Det är bara klipp min tung. Nej. Åh, asså. Nej, alltså.
Hur kunde han missa sin ulti? Ultin träffar bottarna. Jävla bög. Fan alltså. Alltså det var inte ens kul. Bakom den djungeln. Bakom den djungeln, jag är bakom henne. Fan, jag ser inte på kartan. Där. Fuck. Bakom oss. Alltså, osynlighetsgrej är lite töntigt va? Det skulle ju aldrig funka på riktigt. Teleport, fattar jag. Fucking åk i framtiden, fattar jag. Men osynlig, what? 3 år gammal power. Jag först. Mittentorn har en smäll ifrån sig och går sönder. Fast alltså.
tror inte det. Jag tror vi har en chans alltså. Jag ska göra helt. Ja. Nice, tog vi sönder dem. Nu går de på kåren. De är på kåren. De är på... Jag teleporterar tillbaka. Jag dör av minions. De går på kåren nu. Fuck. Kört. Hade inte du tagit dig tillbaka hade det varit kört. Då hade de ju fortsatt slagits på. I mitten. Ja. Att de inte ens gör någon, bryr sig om själva spelet. Ja, det man ska göra i spelet. Minions.
Alltså, vi är fyra persar står och slår på minions, så vi går, det går inte. Ja. Kids, kids, kids. Snorungar. Alltså. Tråkigt nog så tror jag faktiskt att jag hade kunnat gjort en bra match med den här gubben om jag hade haft ett mera lagspelande lag liksom. Ja, de där vill man ju inte vara kompis med, va? Nej, man vill ju inte det, va? Ja, oh, sure. Jag kan inte ta den här för. Stor claim. Thanks for watching. Subscribe. Bye bye.